att det skulle all inte hinna fast mig i bassängen. Och på något konstigt vis så har jag liksom missat. Så jag såg att det ska hinna mig så hoppar jag på det här viset. Och hur rätt i bassäng kom. Så jag har så här. Här sprock. Men jag är 30 år sedan. Hej. Jag var på flera månader på hospitalet. Crazy stuff, ja. Det var en härlig länk. Hej, gutt där. Och nu, morgon, middag, kväll, så kom man och satt på sänkan. Och så, hur jag ska bete mig till jag kommer ut och vad blir friskriva. Ja, det var nog en härlighet där jag letade hemma som man ser. Vad är den? I sidan. Både Brisbane och Australien. Jaha. På Holmland. Ja, just det. Jag vet. Jag var här i Hinnagolle hela handen södra ändan. För jag var sen jag nu började jag klara mig själv så var en av pojkar påsken kom som härifrån och från Sverige och så fallas det av. Och liksom dela ut post och sånt där som kom från nordliga sidor. Så jag var med dem många gånger.